Jag älskar ostron! Hej! Jag heter Johan Jureskog och idag ska vi prata ostron. Det här kommer bli min lilla ostronskola. Ostron är väldigt franskt och det odlas absolut mest ostron i Frankrike. Men det finns ju i Sverige, det finns Irland, det finns i USA, det finns egentligen lite överallt. Men just Frankrike är erkända för att göra de finaste ostronen. Det är så att det finns två typer av ostron. Det finns djupa och det finns flata ostron. De djupa ostronen kallas crassostrea på latin och det finns lite olika varianter. Den vanligaste heter gigas, alltså crassostrea gigas. Sen har vi flatostron som heter ostrea edulis. Så här ser då de djupa ostronen ut. De är liksom skålformade och är egentligen världens vanligaste ostron. Men de heter ju väldigt olika. Och varför gör de det? Generellt så handlar det om vilka vatten de är uppväxta i. Hur mycket mat de har fått, hur köttiga är de. Och ju köttigare de är, ju dyrare är de generellt. Ett sånt här ostron tar, skulle jag säga, 3-4 år att ta fram. När man ska öppna ett ostron så finns det olika tekniker. Jag tänkte då visa två tekniker. Ena som är säker. Och det är andra som jag brukar göra för det går lite fortare. Då lägger man då skålen neråt. Man lägger på slängen ovanpå. Nu är man ju säker med att inte skära sig. Så man trycker in den här knivspetsen. Och juckar. Tills ostronet sitter fast. Sen så bara klickar man. Så kommer ostronet öppnas och det kanske kommer ut lite saft så där. Sen bänder jag upp tills jag har den liggande så där. Ser ni? Och då kan man se att skalet är helt fritt, membranet har redan droppat ner. Men då vet jag att det är en muskel här uppe som ska skäras av så fint som möjligt. Så då skär jag försiktigt av det här. Öppnar jag då ostronet. Kolla vilket vackert ostron. Det här är helt perfekt öppnat. Ingenting är skadat. Man ser att locket är helt utan membran. Så här tycker jag man öppnar ostron. En del doppar ostronet i isvatten för att få bort alla rester. Och det kan jag tipsa om att det är faktiskt jättebra. När det ska gå fort och till exempel som på Rolfshav, min nya krog, så öppnar vi kanske 200-500 ostron per kväll. Och då är det ganska snabbt och väldigt lätt att bara stoppa ner den i isvatten och lägga upp den på isen. Sen finns det ett annat sätt som jag öppnar ostron på som går lite fortare och då det är i handen. Men här rekommenderar jag att det här ska du veta lite vad du håller på med innan du gör det här. Då tar jag ostronet bara rakt upp och ner. Sen använder jag liksom handen istället för handduken. Och det är samma teknik. Öppnar ostronet. Samma grej. Ta bort den här muskeln. Se till att liksom du använder den vassa sidan när du skär bort den här. Och så öppnar du det här vackra ostronet. Ni som öppnar ostron första gången, använd det säkra sättet med handduken istället. Och så får ni öva er fram. Och sen kanske ni också vågar hålla den bara i handen. Men var försiktiga. Ostron har jag svårt att komma förbi på förrättssidan. Jag tycker det är den optimala förrätten. Första ostronet tar jag alltid utan någonting. Och sen så kan man ha lite olika toppings. Och jag till och med tycker att ketchup och pepparrot kan vara spännande. Den klassiska mignonetten som är då fint hackad schalottenlök med rödvinsvinäger, det är jättegott. Tabasco är ett självklart inslag, citron. Men just hur ostronet smakar neutralt, jag bara älskar det. När man nu väl ska äta ostron och man har öppnat på det sättet som jag har, det vill säga inte lossat undre muskeln, så är det ju det här redskapet att föredra. Den här är ju gjorda för att ta bort muskeln, den undre muskeln. Så då tar man den här ostrongaffeln och så går man ner i muskeln och sen bara juckar man lite försiktigt så här. Så tar man upp ostronen. Tugga på den. Mm. Den här är så nötig och krämig. Och jag kan säga till och med att jag älskar ostron så mycket. Så att min fru och jag, vi träffades när hon pluggade i New York. Och det har varit en hel del resor till New York. Och hon
gillar att gå och shoppa. Och när jag var ganska trött på det efter tredje dagen, så jag hade en solo lunch och var jättehungrig, så ville jag göra ett test. Kan man äta sig mätt på ostron? Så då gick jag till mitt favoritställe på Grand Central Station, The Oyster Bar. Jag satte mig där och efter så många besök så har jag blivit kompis med Carlos som har stått där 35 år och öppnat ostron. Jag fick i mig 63 ostron. What? Det är inte att rekommendera. Jag har varit helt konstig. Jag älskar ostron. Det är verkligen någonting jag brinner för. Och kunskapen kring ostron och förståelsen kring att äta ostron har ju växt så enormt sedan jag blev kock för 30 år sedan. Ostron är här och här för att stanna. Jag hoppas ni gillar det. Och nu kan ni öppna det också. Tack så mycket.